Hallå igen! Idag har jag tagit mig till de här så kallade kyrkbergen igen. Det här blir alltså del två av den operationen. De ligger här framför mig. Förra gången så var jag lite längre bort här. Och nu är jag precis i början här. Jag har inte sett de här klipporna på nära håll här. Så det måste jag verkligen ta tag i nu, känner jag. Fast det är kanske lite för varmt för sådana här äventyr, men det är smällar man får ta. Man har blivit varm förut. Och här nere var det nästan lite sankmark eller vad det är för någonting. Här är det inte, men det är väldigt blött och geggigt här, säger jag. Ja, just det. Det är precis innan bergen börjar där borta. Ja, just det. Det syns inte så mycket härifrån, men här är jag alltså upptrampad gegga jord av massa djur och sånt som håller till här. Sen bakom det här partiet med skogar så börjar bergen att resa sig här bakom. Så det måste man ju ta och klättra upp, tänkte jag. Ja. Så ska man ju göra en vanlig lördag i september, tycker jag. Ja, ja, nu kör vi. Här har det varit rena trädslakten. Ligger träd, kolla upp för slänten här. Det är det värsta plockepinnet här uppe. Så här kan man absolut inte gå upp. Jäklar, det ser ut som en kärnvapen slagit ner här i närheten nästan. Oj. Vad jobbigt att gå igenom den här härliga leran som ser ut så där. Man sjunker ner lite här och där, känner jag. Man är lite små. Blöt om fossingarna just nu. Det är smällar man får ta. Ja, får nog försöka ta mig lite längre bortåt däråt, tror jag. Det känns som den rätta, för där är andra hållet är alldeles för mycket bråte. Ja, vi testar åt det här hållet, ska vi se. Och anledningen till att det ser ut som en skogskyrkogård just här, det är att det är granar som har fått den här granbarksbögen på sig och i sig. Så därför är de träden som har ramlat här och lagt sig överallt här i slänten. Så det får man ju hoppas att man slipper få en sån här i skallen. Men, ska vara lite riskabelt ute i naturen, tycker jag. Ja, fasen vad det ligger träd överallt här. Ja, coolt ställe faktiskt. Och den här slänten var ju riktigt härlig. Lutar ju bara 45 grader och det är precis som man klarar att gå upp för det här. Här har vi lite stockar och grejer och så kollar upp för slänten här och så har vi en och annan stock här uppe med då. Lite svårt, jag skulle vilja komma upp där uppe på lilla stenkullen. Men vi får se om det går. Annars får vi gå längs med sidan ett tag tills det blir lite lättare att ta sig upp. Här ser det jävligt svårt ut. Ja, fy. Brant något otroligt. Ja, jag går lite längs med bort över här. Man får följa djurens stigar. De brukar veta vart man ska gå någonstans. Ja, där uppe är det någon hålighet. Eller en liten antydan till grottöppning där uppe, säger jag. Fast där vågar man inte hälsa på, för det kanske är en massa vildsvin och grejer där inne. Jag har ingen kniv på mig just nu heller, så att får man ta det lite lugnt. Men vilken eländig natur, alltså när allting har kollapsat i trädväg här, som det är helt otroligt. Ja, har vi någon som är duktig på svampar? Här har vi några konstiga svampar som jag aldrig har sett förut. Kolla det.
Det ser ju som maränger, så ja, de är ju det ser ut som de har varit inne i ugnen liksom, fått färg och grejer. Gula, ja, skivor har de, va? Jag ser, står flera här borta. Ja, vilka roliga grejer. Jag har aldrig sett hela mitt liv, jag kommer ihåg alltså. Kolla, du vet. Väldigt roligt svamp. Det måste jag ju kolla upp sen när jag kommer hem och börjar för någonting. Alla gånger alltså. Jag såg alldeles nyss att det var två ögon som glodde tillbaka mig under en stor sten här borta. Så att jag tog raska steg därifrån. Jag vet inte vad det är för djur. Så att... Men kolla här då också. En stor jävla stenbrumling ligger här. Den här värsta, bästa krypinnet för ett djur att ligga här. Hur skyddat som helst. Perfekt där att ta skydd här inne. Om man vore någon gris eller fan man nu är för något konstigt djur. Den där granen som står där. Den var grov så in i hela vetefältet, säger jag. Jäklar vad stor och bred den var. Oj, oj, oj. Och här är det som sagt dags igen för massa... Massa sådana här prylar. Ligger här hej vilt, kors och tvärs, huller om buller. Försöka ta mig bortåt här lite grann så kanske man kan ta sig upp här borta snart, tänkte jag. Det måste ju vara roligt bara. Det bara är ju så liksom. Ja, här har vi då en slänt som man kanske kan ta sig upp för i alla fall. Så man kommer upp här uppe på höjden. Nu ser inte ni här hur högt det är så här självklart, men jag lovar, det är skapligt. För att vara i Sverige och sådär. Tycker jag. Det var värsta julgransodlingen här nere tydligen. Ser ut som. Jäkla massa fina julgranar. Och här var lite rolig mossformationer. Uppe på bergslänten här. Jobbigt är det kanske ni hör. Man blir anfådd av såna här strapatser. Det kanske är bra att vädra lungorna ett par gånger om året i alla fall. Kanske. Vad vet jag. Ja, nu är jag då högst upp, verkar det som. Och här har vi då en liten canyon. Vad ska kalla för här uppe på toppen. En liten korridor. Sen här har vi ett jättebra utsiktsställe, säger jag. Oj, oj, oj. Kolla här alltså. Man går upp här. Så kan man stå högst upp på den där lilla knallen där. Så har man en rejäl jäkla utsikt bort över här sen. Tror ni jag vill se den? Ja, det tror jag faktiskt. Så är det. Där är jag uppe på den där lilla. Som synes vara den högsta punkten. I alla fall här är precis närmast stupet. Så här har man ju ganska öppen sikt i alla fall. Här har vi då toppen. Här ja. Oj. Här var det utsikten så här. En sjö där bakom granen där borta. Och så har vi en sjö. Det är samma sjö tror jag, men där borta det borde ju vara den här en av virkensjöarna. Ja, här är ett riktigt bra ställe för utsikt, känner jag. Det är skapligt högt här nere. Här ska man inte heller vilja rasa. Ja, riktigt nice. Nu tror jag ska sätta mig och vila en stund så att svetten får lägga sig en aning.
För det är alldeles för varmt. Hu. Någonting som man är sämst på, det är ju att vila, märker jag. Jag kan liksom inte komma till ro när man är ute så här. Och man vill liksom bara se nya grejer hela tiden och sådär liksom. Det är jäkligt kast på alltså. Många kan ju bara sitta någonstans på någon jävla sten i timmar och fundera, men en annan måste nästan vara igång hela tiden. Fast man inte orkar egentligen. Ja, det är häftig natur här alltså. Här verkar vara det högsta stället, för där jag stod förut var ju typ där nere. Men då har man ju mera upp en väg ut, så här är väl några meter, 3-4 meter högre upp det här också. Men det här ser man ju inte mycket, för det är mycket träd i vägen här. Men lite högre är det. Här har vi då ännu en sten som har hamnat lite roligt. Som vi såg min förra del här uppifrån, fast det var som sagt inte här utan längre bort här. Kanske en 500 meter härifrån något. Det är roligt att man hamnat så här. Högst uppe på berget bara så ligger en rund och fin sten liksom. Ja, det är jävla ballt. Här har vi någon typ av mossa som tydligen verkar vara på feministernas sida. Huvudligen. Det kan ju aldrig vara bra, men jag tror mossan inte tänker så mycket på det faktiskt. Den har bara fått den här färgen ändå. Det är fränt. Lilla stenbumlingen ligger här också då. I slänten här och under till så är det också utrymme om man vill gömma sig, om man skulle vara ett djur eller en människa som har gjort något dumt kan ju också gömma sig där. Eller om man bara vill leva lite campingliv i skogen så kan man ju bosätta sig där med. Som vi nog alla snart får göra, minst tänker jag, som världen ser ut. Såg en hög med avföring här från någon älg eller liknande. Och då spanar man in här runt trakterna samtidigt. Och då helt plötsligt så ser man svarta trumpetsvampar här omkring. Ganska fina. Och här uppe stod ett gäng, såg jag också. En stor klump där borta. Och de är synsätt med torra, för de börjar bli så här bruna, gråbruna. Så det är ju tecken på att det är lite för torrt för dem, men de har ändå kommit här i slänten. Runt den här stubben. Som en ersåg dessutom, säger jag. Just det, den har inte ramlat själv. Så kanske det finns flera sådana där svarta trumpetsvampar här i slänten om man håller koll på det. Det var lite överraskning faktiskt. Men frågan är om jag hittar hit någon mer gång sen. Ja, vi får se. Jag har ingenting att plocka i nu heller. Så. Jag hittade tillbaka till vägen. Så nu kan vi ju sjunga On the Road Again. Om man känner för det. Vilket man ju oftast inte gör. Så nu måste jag gå bort en bit här. Kommer alltså, jag har varit här uppe och kutat i skogarna och bergen här bakom. Det är ett jävla konstigt landskap här nere med massa lera och träd överallt. Och, ja, riktigt elände att ta sig fram. Det går. Och man kämpar lite. Så nu ska jag gå bort till min kära lilla tvåhjuling igen och få se om jag ska fortsätta den här vägen eller om jag fortsätter tillbaka istället. Kanske man inte kan säga så, men jag sa så ändå.
Jag får se. Jag ska tänka ut något. Jag var lite tag inne på om jag skulle åka till sjö nummer 2 där uppe. Fiska lite idag också. I norra, nej det blir det inte. Jo, nordöstra delen av sjön. Högst upp där uppe. Jag får se om jag gör det eller om jag hittar på några andra dumheter. Vi får se, helt enkelt. Här alltså upp i sjö nummer 2 som jag kallar den för. Och eftersom det är 2 svanar där, så passar det bra med. Plums, så är det vattnet. En ganska lång bit ner över där så har jag mitt lilla ställe där jag fiskar ibland. Och där uppe har vi någon rovfågel som flyger också, säger jag. Jag vet inte om det syns här mot ljuset så mycket, men det är väl den gamla vanliga fiskljusen också, tror jag. Medan svanarna tar det lite lugnt på vattnet istället. Ja, här uppe i norra änden av sjö nummer 2 så var det helt dött också i vattnet. Jag har stått en stund och metat här, men händer absolut ingenting. Ändå så hör man ju här också att det plaskar och fiskar som far i vattnet liksom. Men jäkla märkligt alltså. Och som sagt så ska det vara bra fisk idag med. Helt plötsligt är man på andra sidan sjön. Där borta stod jag alldeles nyss på bryggan där borta. Ska se om det finns någon plats här nere, tänkte jag. På den lite mer skuggiga sidan här. Tyckte jag såg någon sten borta över här någonstans. Längs med kanten här borta. Kan man stå i skuggan, för det var så jäkla varmt att stå i solen på bryggan, känner jag. Se om det finns någon fisk som nappar här nere. Det är det som är själva grejen också. Det återstår ju att se, men man måste ju testa för att veta. Här hittade jag en perfekt sten att stå på, helt platt här nere precis i vattnet här. 15 cm ovanför vattenytan ungefär. Perfekt att stå här. Så det är lite näckrosor och grejer här ute. Slängde ut rakt ut här alldeles nyss och då nappade direkt, men den släppte ju eftersom det trasslade in sig i näckrosorna där borta, så då försvann den fisken. Då kan det vara lite för ofta, kan jag tycka. Har ni inget bättre för er nästa lördag den 28 september, så kan ni ju gå med den här lilla manifestationen som de ska hålla nu, att hänga ut någon vit flagga, vit handduk, lakan på balkongen om ni har, eller har ni bor i villa och har en flaggstång, skicka upp en vit pryl där, för att vi vill ju inte ha något krig, va? Vilka normala människor vill ha krig? Jo, det är ju alla ledare och globalister som vill det. Och så får vi vanliga dödliga vara offren. Det är ju precis som vanligt. Vi måste ju sluta med såna jävla dumheter nu. Säg nej till alla krig, det är ju bara så. Usch! Stå upp för det här nu.
Jag kan inte hålla på med det jävla vansinnet längre. Hela jävla globalistsvin och skit överallt. Bort med dem! De ska ju minst avrättas. Minst! Så är det. Gå med på det där nu. Jaha, det var det fisket det. Självklart så kom det ju, när jag drog in masken här nu, så kom en stor jävla gädda och bet av hela linan som vanligt. Fast i den här, oj, flötet dök upp där. Vad fan, då är det säkert gäddan kvar där då. Eller fick han bort kroken, tror jag. Flötet rör sig ju inte heller. Då ser man plaska lite här i. Vad fasiken. Ja, i alla fall, den bet av linan redan, så att, och det är ju sån här stark lina, menar jag. Sen de har ju svalt hela kroken, och sen sitter ju, det är ju ingen tafs man har på när man metar, va? Så att det går ju av mycket enklare då när den biter med den där vassa tänder som gäddor har. Så jäkla retligt. Jag skulle gärna vilja ha tillbaka mitt lilla flöte där, kan jag få det eller? Det var konstigt att det flöt upp igen, tycker jag. Det verkar ju inte som den har fastnat hos gäddan. Ja, se om jag kan hitta någon lång jävla pinne här någonstans, så jag kan försöka dra upp den där skiten igen. Satans gäddor! Ja, jag fick i alla fall upp mitt lilla flöt och satt fast igen och så. Och så fick vi oss en liten mört också. Eller, ja, liten och liten, men den är i alla fall en 16 och något. Helt okej. Okay. Sen ska jag tillbaka och bada igen, tänkte jag. Verkar som att det sitter något typ av djur under näckrosbladen. Och så knäpper de på undersidan så att det blir ringar på vattnet. Jag har faktiskt aldrig varit med om förut. Det är svårt att tänka mig att det är fiskar som slår där. Däremot så är det någonting som man hör att det knäpper, och så blir det små ringar runt bladen där också. Det är fasigen. Det måste jag kolla också upp hemma sen. Jag träffar på mycket konstigheter ute i skogen och naturen, verkar det som. Man inte har sett förut. Då ger kojgubben upp för dagen, för att det börjar kurra i magen och lite så. Har inte nappat speciellt bra, även om det är vansinnigt mycket fiskar som slår och skit överallt som vanligt, men de är inte så sugna på att hugga. Men det är ju som det är. Det är inte mycket att göra åt. Jävla massa hackspettar ute och flyger och kraxar och far överallt också. Aldrig sett så många hackspettar förut, tror jag. Ja, ja, då är det bara att köra hemåt, så får vi ta en rain check. Vi ses en annan gång helt enkelt. Så får ni ha det så bra allesammans. Så hörs vi och syns. Tja då!